High strong. Up.
Skjer ut. Ja, hej. Nu var pinlakarna bitna just klarar inmarsch. I'm very heavy. Mest hölzer.
merker vi fot. Ja, gång det alltså mål. Jag ska väckna filmläkarsambandet bjöd till kunna klara hjärtligt välkommen till FM för önstaklingar Aldron och Ampuskapping. Helene och här där Hanna Filmläkarfälla, Filmläkarfälla Jose och Filmläkarfälla i Stök. Hanna Filmläkarfälla samskipande fälla i det. Och det tackar vi till FFS 4. Kappen gott. Balkaner kappas kvinnor, kvinnounglingar och jenter. Och manfolkasøyne det män och mansunglingar. Till att döma i det då Kristina Tore-dötter Erke, Anna Paula Garsson, Anna Kristina Jensen, Margreta Ejonsdötter Samuelsen och Anna Margret Dalskar Thomsen. Och så det Paul Esper Hansen, Rune Skärhammar, Sonne Mikkelsen, Eivind Akraberg Hansen, Eivind Akraberg Hansen. Vill jag lycka säga att Ann-Margret Paul Esper och Eivind då alltså domare godkända av FIG. Och till här och där det kappingarsjöre här i Sigulamoka. Och vi vill göra vars via kappingen blir streama YouTube och att vi brukar SES scoreboard. Linken av Facebook-synet till Filmläkarsamband. Och så önskar oss-grupp, ja, och här är det välkomna att köpa till konkurst. Och den första ören det tjåsan som vi sjunken och kappingen börjar skulle vi göra värst vi att man kör över bönt i anböjne här filmläkaren blir hit upp. Så får vi ta synka första ören det tjåsan. Mest hålls här. Mest litt.
ringa han lite. Kakao. Kakao. Början bara nu. Jag tror att resten av ni där upp.
steg framåt. Tar här och fokuserar mest på link. Alla är som man får se. Här är det
Jedi skewer. Ja. Shoot. Vet du alltså det är ofta att jag gör Good, good.
It's very strange. So yeah.
Eller 15.
Så det var fattar för mycket. Vad är det? Har vi on to
köra så. Så blir det kamera stannar sådan. Det var fixt så. Allt gärna Ja, nu blir det filmlökaren i bilen om att jag svarar inmarsch. Det är väl inte att ta pausna. Stay tuned.
Øyser. Mest vi får. Så hända kappen generellt ända, men nu färd över till höjersmästja handlarna. Och vi börjar vid hand och höjersmästja till nummer 8, 2, 3 per ampo och så kommer vi till FM Allround. Och till att hand och höjersmästja är det Hersikko Lamog. Det som vi börjar vid är jätter och det är först och främst att en jätter vill sig efter kappingarna och till tog att hon är klar att säga leveln och så nu för en tid till FIG. Och FRP Mio Höjgård Iver är doktorn. Ja, uppåt precis. Och hon har vunnit alla kappingarna så att först han där ja, och det första till då och här är inte ett och komma till. Och så kommer vi till sporten där och här är inte 8,85. Och alltså ja, Mia Höjgård ska bli standande till hon finns hon färbara allt sen. Så är det bita och här får du 20,5 och så är det guld och till 11,4 och så är det allround och här är det samma som finns 1,4. Så är det kvinnoåldringar. Guld. Det är ja, så är det kvinnoåldringar guld. Og nummer 3 er Gunva Mørskere ved 11,80. Og nummer 2 er Sara Høy ved 11,25. Og nummer 8 er Salja Møller ved 12,55. Så er det kvinneåldringar bite, og nummer 8 var Sara Høy ved 11,5, og nummer 2 var Selja Vistein ved 12,8, og nummer 3 var Gunva Mørskere ved 12,4. Ja, og så kommer vi til forskåtenbar kvinneåldringar. Nummer 8 var Selja Møller ved 9,05. Nummer 2 var Gunva Mørskere ved 8,5. Og nummer 3 var Sara Høy ved 8,8. Jag ska ha på någon där. Så står det. Jag var ganska så idé. Ja, og så er det kvinneåldringar då. Nummer 8 var Gunva Mørskere ved 12,9. Og nummer 2 var Selja Møller ved 12,35. Og nummer 3 var Sara Høy ved 11,20.
Og så allround, og her var Selja Møller nummer 8 i 4,50, og nummer 2 var Sara Høy i 43,85, og nummer 3 var Gunva Mørskere i 43,25. Ja, og så kommer vi til kvinner, og til første gulv. Og her ble tur som 8, Rebecca Rein, vi 12,85. Nummer 2, Mari F. Petersen, vi 11,85. Og nummer 3, Kaspera Danielsen, vi 12,9. Og så det kvinner lite, nummer 8 var Rebecca Rein, vi 12,6. Nummer 2, Kaspera Danielsen, vi 11,25. Og nummer 3, Mari Petersen, vi 9,35. Og så kommer vi til forskottet her. Nummer 8 var Mari Petersen vi 0,8, nummer 3 Kaspera Danielsen vi 0,35 og nummer 3 Rebecca Rein i 6,35. Og så kommer vi til lov, og nummer 8 er Mari Petersen vi 12,65. Nummer 3 er Kaspera Danielsen vi 12,0 og nummer 3 Rebecca Rein vi 11,25. Og så er det kvinner og brann, og nummer 8 er Rebecca Rein vi 44,6. Nummer 2 er Kaspera Danielsen ved 44,2. Det visste var 44,6 og Kaspera var 44,2 og Maria Petersen 43,4. Ja, og så kommer vi til mannsomlinger. Og nummer 8 er Tiger Carbeck Kjøtlund vi nettrekker. Tiger Carbeck Kjøtlund vi 7,65 og nummer 3 Bjerke i Jaktestov vi 8,2. Og så er det mannsomlinger parallellbar. Nummer 8, Tiger Carbeck Kjøtlund 0,850. Nummer 3, Rauper Vestergaard 5,65. Og nummer 3, Daniel Johansen 5,6. Og så er det mannsomlinger lov. Tiger Carbeck Kjøtlund 12,065. Nummer 3, Bjerke Jaktestov vi 11,8. Og nummer 3, Rauper Vestergaard vi 20,9. Ja, og mannsomlinger ringer. Nummer 8, Bjerke Jaktestov vi 20,65. Nummer 3, Daniel Johansen vi 20,45. Nummer 3, Tiger Carbeck Kjøtlund vi 9,95.
Mansunglingar Boinsvoig. Nummer 8, Raukur Vestergaard, 20,6. Nummer 2, Heitur Karbekke Kjetlund, 9,55. Nummer 3, Bjarki Ur Jakobstovi, 9,4. Og så er det Mansunglingar Bøll. Nummer 8, Bjarki Jakobstovi, 11,65. Nummer 2, Daniel Johansson, 11,05. Og nummer 3, Raukur Vestergaard, 20,6. Og så er det Mansunglingar allround, og her nummer 8 er Heitur Karbekke Kjetlund, vi 32,25. Nummer 3 er Bjarki Ur Jakobstovi, 9,6. Og nummer 3 er Raukur Vestergaard, 20,50. Ja, og så kommer vi til kappingsnakken for menn. Og her er nummer 8, Tolmar Dagsgaard, vi 6,4. Og ja, det er Rune. Men, og det er det. Tolmar Dagsgaard, 6,4. Så er det menn, parallell bar, Tolmar Dagsgaard, 20,2. Og så er det menn nå, og nummer 8 er Janne Dagsgaard, 13,25. Nummer 2, Tauti Janne Strøm, 12,95. Og nummer 4, Tolmar Dagsgaard, 11,3. Janne Dagsgaard, vi 12,4. Nummer 3, Jonas Zakariasson, vi 11,6. Og nummer 3, Tolmar Dagsgaard, vi 20,3. Og så er det menn Boinsvoig, og her er det nummer 8, Tolmar Dagsgaard, vi 9,85. Og så kommer vi til gulv med Kamanå, og nummer 8 er Janne Dagsgaard, vi 14,8. Nummer 3 er Tolmar Dagsgaard, vi 13,85. Og nummer 7, Tauti Janne Strøm, vi 11,3. Og så er det Alman Jamon, og her er nummer 8, Tolmar Dagsgaard, vi 25,85. Nummer 3, Janne Dagsgaard, vi 23,6. Og nummer 3, Hørlever Kristiansen, vi 30,2.
Østavekna FFS takkar vi kappingsni det og nisja utgæren hjertelige til lukko vi flotteutsliden. Jeg vil også takke Herman Finløkka for en assistent for kappingsni det. Og han har satt kappingsni det blir klokkan omlaget klokkan 13, møller 1000 for Merkelig